Berarti atol skleroregna dan har utan minregna ya. Sarve beregna när x är lika med negative 6. Okej. Sitter a. Sarve 10 adar med 2x. Sarve 10 adar med 2 multiplicerar med negative 6. Så har vi 10. Då har vi positiv och negativ, så blir det negativ 12. Så får vi negativ 2. Detta är b. 24 subtraherar med 4x. Så har vi 24 subtraherar med 4 multiplicerar med negativ 6. Så får vi 24. Negativ och negativ blir det positiv. Så har vi 24 igen. Så har vi 48. C. Negativ 18 dividerat med x. Subtraherar med 12. Så har vi negativ 18 dividerat med negativ 6. Subtraherar med 12. Så har vi negativ och negativ. Den här. Den negativ och den negativ. Det blir positiv 3. Subtraherar med 12. Så får vi negativ 9. D. 2x dividerar med 1,2. Så får vi 2 multiplicerar med negativ 6. Dividerat med 1,2. Så får vi negativ 12. Dividerat med 1,2. Om vi flyttar kommatecken där. Man ser direkt nu. Och så lägger vi nolla där. Så får vi negativ 120. Dividerat med 12. Så har vi negativ 10 där.